Shalom shalom بيتسب إخبار الله كم يتصنعكم. هيسنجس في شاملين هستوريتيل. كم تقول جزين ما تأكم نقول لهم دم نزم على تزخون نزبلت أما على تزخون دبلت أكاد زبل برنامج هزنا متينا لنا. وإذا هو بيكميت من الداغلية أودت بس أودت فدم بس داغن. لو من الكفولك قال نبقالو نقلب دبلي. وداغنس أودي لوت أصو فوكس بأودت. بتعمل أقداسي لبنا نبنا يجزي أبير قال كقلب أبيوت. Det är viktigt att vår hjärta och vårt liv ska alltid vara fokuserat på ordet. لعلمان أبيوت عودات زجبرنا أنت ده أنا بقى الأملاخ زقلبة لبي على النهويني. Det är som för oss att bli segrare i livet och lyckas det är när vår hjärta är fokuserat på Guds ord. سلزي متحف قدوس مثالي معرف 4 تقصي إسراء. Det är därför i Ordspråksboken kapitel 4 vers 20. ودي نابك علاتي أقلب إذنخا ناب زرباي أدنن يبل. Det står, min son, ta vara på vad jag säger, vänd ditt öra till mina ord. يسي ناب علاتي أقلب إذنخا دما ناب زرباي أدنن يبل. Det står, ta vara på vad jag säger och låt dina öron vända sig till mina ord. بزرع جيزي كريستيانات كاب ناب قالوا نلعل ناب كنتاتنا مقلابين الفوتو. Oftast vi kristna kan göra misstaget mer än att vi kollar på ordet, vi kan kolla på vår omständighet. أزيوم وحدات كريستيانات يوم أبزنا جرز أزيوم عودات. Det är väldigt få kristna som har verkligen segrat i det här området. سلزي يوم دما أزيوم وحدات كريستيانات نتك على بلبهم سلزي رقبو أتك على بقوم كجلس كله نري. Och det är på det sättet vi ser få kristna eftersom ordet finns i deras hjärta. Då ser vi hur ordet verkar i deras liv också. أنت رأى لبنا نبتق على قلبه وشتنا نتق على كرخبي. Om vi ger vår hjärta till ordet så kommer vår inre finna ordet. أنت رأى وشتنا نتق على رغيبه نيتق على هيوت أبانا خجلتي. Och om vår inre finner ordet så kommer vi få se resultatets ordets kraft i våra liv. قال أملاخ سكاب أمرنا حليف وشتنا قصاصر له. Det är viktigt att Guds ord går ut över vårt sinne ner till vår inre. سلزي كتسيلو تقصي إسران حدا إسران كلتن كمزيلو له مثالي. I vers 21 till vers 22 i samma kapitel står det så här. نزرخبن هيوتو نبزلو سقوها فوسي مو أبكد ما عينها أيدر حكن أبوشت لبخا دما قرن. Och det står så här, låt dem inte vika från din blick, bevara dem i ditt hjärtas djup, för det är liv för dem som finner dem och läker dem för hela hans kropp. قالون تدا لبخا رغيبو قالون تدا وشتخا تعقيرو نبزلو ناتكا نجر هيوت كبخ جمري. Om ordet finns inne i dig och den bevaras i dig så kommer det kunna ge liv till allt som tillhör dig. كل خم فقادو خدل كاجمري. Då kommer allt gå enligt hans vilja. سلازي مصحف قدوس جبر حواريات 19 Därför i Apostlagärningarna kapitel 19 vers 20. قال قويتاون كمزيلو بحيلي عبين برتعنبل. Och det står, så fick ordet framgång genom Herrens kraft och visade sin styrka. كساب كنده يوناي قويتا قالا وشتنا عبن برتعنبل. Till vilken nivå är Guds ord stark och kraftfull i vår inre? سلازي بطعم أقداسي قال قويتا قبلبنا كعبن كبرتان. Det är jätteviktigt att Guds ord ska växa och bli stor i vår hjärta. انت دا قالوا أوشتكم كعب جميرو بزقرم عينت من قد هيوتكم كل وقت كتريوهم. Och om ordet börjar få plats i ditt inre och börjar växa, då kommer ni få se era liv bli helt förändrade. سلازي ناي كريستوس قال مليء وشتنا خادرولو. Så Guds ord måste bo i vårt inre med sin fullhet. قولوسي 3:16 يلولو. I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16 står det så. بمزمورن وداسن منفساو قنين نحدحدكم أستمورن معادن بلبكم بتسقانا أملاخ أنا زمركم قال كريستوس بكل طبب مليء يحضركم. Det står, låt Kristi ord lyckligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger. Och sjung till Gud med tacksamhet i era hjärtan. Halleluja. ريخم قالوا بحكي بملأت بلبنا خحدر كله نتا أبقالو زولو ناي برخة ناي كرسوس هيوتن بقليلو كنبرون كجلسون كحجزاناي. Så när Guds ord bor rikligt i vår inre så kommer vi få möjligheten att leva det kristna livet med hans nåd och njuta av det livet. جن قالوا انت دا خحدركم كوينو مجمرتا نابقالو مقلاب يتلينا. Men om ordet ska bo i vår inre rikligt då behöver vi ge tid och fokus till ordet. زمالت نقال أملاخ جيزي مهاب نقال أملاخ بمستو علم برديت المسؤوتاي موساد. Det här betyder att ge tid och i fokuserad stund att spendera tid med ordet. ናይ እግዚአብሔር ቃል ናይ ምልዋጥ ሓይልን ብቕዓትን ኣለዎ ካብ መንፈስኩም ክሳዕ ስጋኹም ህይወትኩም ኩሉ ክቐይሮ ይኽእል እዩ።
Och Guds ord har kraft att kunna förändra ert liv från ande till själ. Så när ni ger det kommer den kunna förändra ert liv. ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ካብ ጸጋ ናብ ጸጋ ካብ እምነት ናብ እምነት ንህይወትኩም ከሳግራ ኽእል Och det har möjligheten att ta era liv från härlighet till härlighet, från tro till tro, från hopp till hopp. እንተ ደኣ ናይ ቃሉ ብርሃን ውሽጥና በዚሕሉ ጸጋ ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ክበዝሕ Och om ordet börjar växa i vår inre och fyllas så kommer Guds nåd också öka i våra liv. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም